Andreas Windheim, ytterback i Malmö FF, som efter 3-1 mot Bromma-pojkarna och säkrat kvartsfinalplats säger vadå? Väldigt bra. Viktigt att ta sig vidare i cupen och speciellt få gå vidare som gruppvinnare också och få hemmamatch i nästa match. Och din egen match, du står för 2 framspelningar. Otroligt gott. Föler gör en bra match och fint att få 2 assist också. Berätta om dem. Hur intränat är det? Nej, alltså vi gick igenom lite på träning igår att det var ganska framtunga på inlägg. Att det var bakast det vi skulle sikta på. Och då, ja, så då går det på automatik. Då går den på bortover där står Carlos och Alex och väntar. Och då är det bara att nicka den in. Tittar man på cupens gruppspel så är det just inlägg som flera av de målen ni har kommit till efter. Är det något ni har tränat mycket extra på? Ja, vi kommer ut till mycket inlägg, speciellt med den spelstil vi har. Och de flesta lag som möter oss, de gör det trångt i mitten. Så vi måste spela på kanterna och då är det viktigt att komma till goda inlägg så att vi får skapa målchanser och mål. Hur känns det för egen del den här försäsongen tidigare? Har du stört av skador från och till? Känns kroppen bra? Ja, kroppen känns väldigt bra. Jag känner mig i god form och ja, det har varit en viktig preseason för mig där jag har hållit mig skadefri och varit delaktig på varenda träning och varit med i varenda match. Så det har varit en bra preseason. För oss som sitter vid sidan är det väldigt spännande att följa den kampen om ytterbacksplatsen mellan dig och Erik Larsson. Hur upplever du det själv? Jo, det är en tuff konkurrens. Det är väl inte givet vem som har den platsen än. Så det är en tuff konkurrens och vi pushar varandra varenda dag så får vi se. Vad tror du om din egen säsong den som kommer? Vad känner du redan nu att du har utvecklat något speciellt? Ja, jag känner att jag har utvecklat mig som fotbollsspelare och blivit mer moden och ja, ta bättre valgen i året för. Så hoppas jag att denna säsongen är den säsongen att jag kliver ut av skyggen och spelar mer än jag har gjort innan. Vad tar du och ni med er från det här gruppspelet? Ja, vi tar med oss goda matcher, att vi är bra intensitet och vi gör mål och släpper till extremt lite chanser. Så det ska bli tufft att möta oss. Vad måste bli bättre för att ni ska ta den här cuptiteln? Nej, alltså vi kan ju alltid bli lite bättre i allt samman, alltså på fasta situationer och i presset och allt möjligt. Men det kommer ändå, det är tidlig mars och ja, det är väl inte när vi ska vara bäst, det är väl när bötten ska lyftas. Tack så mycket.